du fixar det. Jag stannar här nere. Okej. Våning 4. Då säger jag Graham. Och där nästa på KONE. Så floor plan. Och på någon stegsar. Bara gå på toa. Finns toalett här nere? Ja. Finns toalett här nere? Bara gå på toa. Va? Behöver gå på toa? Finns toalett här nere? Nej, jag behövde inte det. Jag stod och väntade, lutade mig och väntade på dig. Ja. Jag tyckte det såg något intressant där nere, så jag tänkte vara där en stund. Ta det lugnt, jag är inte farlig. Våning 2. Toaletter. Jaha, det var återvändsgränd bara. Och lasttissen. Den är också låst. Försökte jag smita ifrån mig? Lasttissen var låst. Ja, för det var en sån här för personalen, en kodstyr. Mm. Ah, ja. Wayne's Coffee där. Som jag sa, personal i så där. Ska se hur den stannar då. En gammal hiss. Aha.